Nu undrar ni säkert hur vi hamnar i det här läget. Vi började med att göra upp en plan. Planen gick ut på att ge ut fel information till ett gäng. Och vi visste redan nu att vi inte hade någon information att ge ut. Här har vi självaste Tony Flint, ledare över Flintkartellen. Tony Flint hade bett oss om information i flera års tid för att komma åt alla typer av droger och affärer. Hur får vi då all information? Av vilket sätt vi var experter på det vi gör? Den här gången tog det hus i helvete, vilket var synd, för Tony betalade alltid bra. Ja, nu vet ni. Vad fan ska vi göra nu? Vi väntar ett tag tills han kommer fram! Vad är det för Vet ni varför ni är här? Ja, just det. Nej, tejp för käften. Pablo, din mustasch! Vet ni varför ni är här? Fråga din morsa! Min morsa. Min. Vart i helvete är information? Vi har ingen information! Extra här! Garm! Hjälp mig för fan! Haha! Wow! Kom. Varför slänger du den? Det går en bomb i det! Thank you.